Tjena, Andreas här från Bivkaffe. Idag är jag ute med Jimmy. Tada! Vi har inte fiskat sedan i oktober när vi fiskade gädda. Det är ett tag sedan. Det stämmer. Det stämmer. Det är ett halvår sedan. Yep. Det är mer än ett halvår. Vi är i mitten på maj och värmen har börjat kicka in i Sverige. Nu har vi solen 18 grader. Och vi tänkte vi skulle försöka fånga lite färna. Vi är vid Almån, där vi var förra gången och gjorde färnafilm. Jag tror det är 3 år sedan nu, så vi får se om vi fortfarande vet hur man gör och om det finns någon färna kvar. Vill du säga någonting? Nu fiskar vi. Nu fiskar vi. Jag ser på något sätt. Det är sådana som jag börjar med. Nej! Det var någon liten som höll i det. Ingen färna ville visa sig på första swimmet. Vi rörde oss längre uppströms. Så kul. Det var en lugn fight. En fin fisk. Hopp! Nej! Nej! Jag håller med dig. Så roligt. Tjusig fyre. Nu ska vi se. Vi kan få oss en liten titt på den. Det ser ut att vara en gammal rackare. Inte gigantisk, men väldigt, väldigt tjusig. Så. Nu tänker jag att vi låter den simma hem igen. Färnorna var inte så ytaktiva som vi hade hoppats. Vi tacklade därför om och provade feedomete. Vi övergav feedometret ganska fort, blivit terroriserade av mörtar. Vi har gått uppströms och fiskat av, inte sett så jättemycket. Sen här uppe så var det ett par fiskar som var uppe och tog på bröd. Det kan vara lite halvtricky nu på våren, för de vill kanske leka. Vi får se.
Japp. Åh, här är mycket buska. Fuck, han har snägat. Kom då. Yes, jag fick lösa honom. Himla roligt fiske, färna på ytbröd. Det är alltså, de är så explosivt starka. Denna stack ju jätte in i grenar och satte sig där och tjurade. Då kan det vara en bra idé att ge dem lite lina, för då kan det vara att de simmar ut. Och i detta fallet så gjorde han det. Och nu har jag också fått en färna. Gud vad trevligt. Jag vill ha en till. Det får du inte. Nästa gång. Nej. Vi hittade en färna till som gick upp och plockade bröd. Nu skulle den bara fångas. Jimmy gav det ett tappert försök, men färnan lyste med sin frånvaro. Vad håller du på med? Färnorna vill ju inte riktigt nappa, så jag går över på plan B. Fiska löja. Det var löjligt här. Ja, så här blir man ju till allmänt åtlöje. Det är så. Nu börjar det likna något. Det blev ingen mer färna. Jag föreslog att det var nog bäst att åka hem. Jag tror att Jimmy började tappa förståndet.